i alla fall. Men idag så gör vi en video. Och det var jag kan... Det var inte så länge sedan faktiskt. Men i alla fall. Vänta. Tack nog inte den andra videon. Men förlåt för den. Okej. Vad? Nej, det har jag inte gjort. Så nu har det gått 38 sekunder. Nu har det 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Nu går mitt hår i. Jag måste fika mig ett hår. Nu hör jag om det var 2 minuter långt. Men... Jag kan inte göra något sånt. Jag måste spela fotboll idag. Hörrni, hur mycket vi... Eller bara så undrar hur många likes vi kan få. Nej. Jag tror att vi kommer få kanske 200. Yes. För det är typ ingen som kollar på min YouTube-kanal. Men det kan är som smyrplay. Jag kommer här. Nej, vänta. Så. Kika ner. Men vi kände det. I alla fall. Alltså. Videon är typ en sväck. 220 sekunder kommer vi gå. Men vi vill nog många tur att fråga sig om för att 100 eller 100. Men tack för att ni kollade på denna video. Vi ses sen.